Är det bjälken eller nålen? Nej. Vi skulle ligga med varandra! Skål! Vänta, vi måste ta ett fot. Här kommer det. Är ni med? Är ni med? Ha det bra. Ska vi knulla eller? Lätt. Alltså jag vet inte. Skicka hela filmen alltså. Hejdå. Hejdå. Nej, ska jag stryka eller? Du slår mig med en jävla bräda! Nej, kom nu! Ingenting! Nej, vi gör ingenting va?